Välkommen till min kammare, fredagen den 4 januari och den 167:e dagen på mitt 80:e levnadsår. Det var så att i januari månad år 1903 ett gäng och kungsårsbusar på marsch man kunde se, och med pavan ute i fickan och med lurperna på sne. De var så sura för de aldrig fick vara med. Det var grabbarna från Eken, det var grabbar med kulör. Det var grabbarna som var på Esu helvetes humör. Och med knogar och med påkar och med blod rött och hett gick det Tegelbacken för att skipa rätt. Och samma kväll så samlades allt upp på Brunkeberg. Ett saftigt gäng som frusta Klaras öl och must och märg. Det var aldrig tal om kanske när de började mucka grejl. Det var så surat för att allting var så fel. Det var grabbarna från Eken, det var grabbar med kulör. Det var grabbarna som var på Esu helsikes humör. Och med knogen och med påkar, med blod rött och hett, gick det Tegelbacken för att skipa rätt. Det dånade om busarna som kom från Gamla stan, med 88 söderkisar grabbar hela dagen. Och från Östermalm det tågades med svung och svaj och spänst, men de var sura för de alltid fick gå längst. Det var grabbarna från Eken, det var grabbar med kulör. Det var grabbarna som var på Esu helsikes humör. Och med knogar och med påkar och med blod rött och hett gick till Tegelbacken för att slipa rätt. Och Tegelbacken tömde snabbt på slödder, buss och skan. När busarna kom tågande från alla håll i stan. När det låg den tom och tigande i månens vita ljus. Medan sånger steg bland kåkar och bland hus. Det var grabbarna från Eken, det var grabbar med kulör. Det var grabbarna som var på Esu helvetes humör. Och med knogar och med påkar och med blod rött och hett gick till Tegelbacken för att skipa rätt. De stod i Tegelbacken, de stod en man mot man i månens bleka sken, men ingen vågade se fram. I 4 timmar hötte de och skrek från varsin gränd, men sen så vände de på klacken och kläm. Det var grabbarna från Eken, det var grabbar med kulör. Det var grabbarna som var på Esu helvetes humör. Och med knogen och med påkar och med blodet rött och hett gick till Tegelbacken för att skipa rätt. Men än idag med fasa talar man i Stockholms dag om hur busarna på Tegelbacken slogs 3 rar och ra. Och med knogar och med påkar och med blod rött och hett gick till Tegelbacken för att skipa rätt. Är du med på den? Tjo! Tack för idag. Hej då!